Vakna med Energy, vår egen relationsexpert Jacqueline Joe här. Tackar. Och det går bra att ställa din fråga till Jacqueline via vår hemsida. Gå in på radioplay.se/energy. Idag är det Erika, 28 år, som behöver hjälp. Ja, och hon skriver så här: min kollega är en riktig räv. Jag ska förklara vad jag menar med det. Jo, han har vid flera tillfällen snott mina idéer som vi gemensamt spånat fram på idémötena och lagt fram dem till vår chef och sagt att det var han som kom på dem. Jag mår riktigt dåligt på jobbet på grund av detta och förstår inte hur han kan göra så. Jag funderar på att sjukskriva mig, för jag orkar inte gå dit längre. Vad ska jag göra? Det här låter ju som lite underliggande mobbing, tycker jag. Mm. Det här är ju nackdelen med att ha ett kreativt jobb också. Ja. Att man liksom, man vill ju gärna ha cred för sina idéer. Det blir tävling i bra idéer. Ja. Ja, och problemet som hon gör här, den tanken som hon tänker att jag vill sjukskriva mig, det är väldigt vanligt. Så det uppstår en situation, speciellt i jobbsammanhang, som man känner att man får ångest av, eller man blir nedstämd och ledsen. Och vad gör man då? Jo, man undviker situationen. Mm. Så man går och håller på det, och till slut så mår man så dåligt så man kommer inte till jobbet längre. Jättevanligt. Men kan man inte bara sno tillbaka då? Börja sno idéer även hon, från honom. Tillbaka kaka, absolut. Det är en lösning. Men är det en lösning? Det är ett sätt att lösa, men jag skulle inte säga att det är en bra lösning. Men jag förstår inte, varför säger ni, ursäkta mig, men det där kommer ju vi på tillsammans. Ja, men det är lite småsint att liksom börja. Nej, men det där var faktiskt min idé. Nej, jag sa ju inte det, min idé. Jag sa, det där kommer ju vi på tillsammans. Det där var ju en idé vi jobbade fram till samman, särskilt om någon står och tar cred i ett sammanhang. Då tycker jag att man får sätta ner foten vid något tillfälle, för att nej, det var inte du, det var vi. Men det blir ju värdigare om man gör det ensam med den personen. Ja, man behöver inte göra det på mötet, man kan säga gör det efteråt. Jo, jag skulle ha gjort det på ett stormöte. Nej, men då blir ju du säger det så mycket om dig, då låter det som att du blir den här gnällspiken som bara, mi behu, han tog min idé. Ja, det är väl det man är rädd för, kanske. Ja. Mm. Nej, men alltså att man pratar med varandra om det. Det här var ju vår grej. Mm. Ja, och jag tycker det låter som en jättebra idé. Ja. Problemet är att du har ju det i dig, Titti. Ja. Du kan ju liksom, hallå, för i helvete, det där var ju våran idé. Men ja, det Erika... lät lite som jag. Ja, lät lite som du. Erika däremot kanske inte riktigt har den approachen. Alltså det finns ju olika typer av människor. Hon kanske är ny på jobbet. Den här mannen kanske har jobbat där i 100 år. Ja, det är ju inte alltid helt svart eller vitt. Nej. Så, men vad föreslår du då? Jag tycker att jag vill gå på din linje. Jag vill att hon ska prata med honom. Men jag tänker att det kan vara lite svårt att direkt säga det. Så jag tänker att om hon känner sig trygg med chefen, så är det kanske ett lättare steg om hon känner sig lite osäker i den relationen med kollegan. Att börja prata med chefen. Och säga så här, det handlar inte om att jag är gnällig eller småsint och vill att det ska handla om mina idéer. Men jag mår dåligt på grund av det här, för det här har hänt upprepade gånger. Mm. För chefen är väl inte medveten om vem som har kommit på idén när den kommer in på kontoret. Det skulle inte förvåna mig heller. Om hon säger det här till chefen så kommer han veta det om den här personen. För alla vet, om det är någon som alltid snor idéer, som inte har några egna, det vet man. Vi har ju sådana på vårt jobb. Ni vet vem jag tänker på nu? Vet ni? Nej, inte på rak arm faktiskt. Jag tycker vi är ganska bra på att liksom krädda varann här. Absolut, men... jag tänker, skitsamma. Det här. Men du kanske har snott någons idé någon gång? Absolut, det har jag säkert gjort. Jo då, det har han. Det kan jag intyga. Det var Rogers idé. Ja. Vad sa du då, Roger? Ja, vill du ha hela listan? Jag har faktiskt skrivit upp det. Jag har en perm med grejer som... Nej, det har jag inte. Men ibland får man ju stjäla också. Ja, vad går gränsen då, tänker du? Men man kan ju inte gå runt och bara vara lättkränkt heller på jobbet. Och känna att... nej, men nu tycker jag nog att du tog min grej. Alltså, ibland måste man ju släppa prestigen lite. Ja, absolut. Absolut, det tycker jag också. Och att man liksom har ett gemensamt mål som är viktigt. Men det här känns som att det är två personer som har ett väldigt målinriktat jobb. Att de ska hitta kreativa lösningar för, inte vet jag, kanske en reklamkampanj eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Och då blir det ju väl så här, hej, det här är vår idé. Eller, och då om en av dem säger, det här är min idé, då blir det väldigt halt. Men man kan ju se det positivt också. Hon har ju så pass bra idéer att de är värda att stjäla. Mm. Så borde hon ju se det. Men jag tänker att de kan ju väl gå in tillsammans till chefen. För det känns som att han smiter så här när de inte har avtalat. Och så ska han ta idén innan hon får vara med. Kan man säga någonting mer om den här människotypen som snor idéer? Är de kriminella på annat sätt?
Skäl de annat? Är de otrogna? Är de svin helt enkelt? Nej, men de kanske tror lite för mycket om sig själva. Och sen, uppblåst alltså? Ja, lite kanske. Och tycker om att klanka ner på andra och trampa på andra. Ja. Så att jag tror att de har nog inte så mycket självinsikt och kan inte känna av det här med känslolägen. Hur andra påverkas av mitt beteende. Så den här personen behöver verkligen bli satt på plats. Så en diskussion. Hey. Spännande. Just det. Mm. Chefen, kliv in, säger vi. Yes. Ja. Jacqueline, det var spännande att höra. Vi har löst ännu ett problem i Vakna med Energy. Du får en applåd av oss. Tack så mycket. Tackar.